Da er vi heldige med oss Liridon Kaludra her på Rimnåsvallen i Uddevalla. Dere har akkurat slått Gävle. Hvordan var det? Det var riktig skønt. Det var en tøff match. Mye dueller og tungt å springe her ute, men vi lykkes å vinne til slutt. Jeg tykker fortjent. Ja, du gjør et snyggt mål også i første omgang. Du kom tilbake igjen til Uddevalla-området og Oddevoll før fjorårssesongen. Hvordan var det? Nej, jag hade en väldigt fin tid i Norge i Kristiansund. Det var fantastiskt. Jag var där så många år och lärde känna så mycket folk och fick bra kontakt. Men jag har mina föräldrar här och mina syskon och min frus föräldrar här och syskon. Så efter 12 år så längtar man efter dem. Och så blev det uppryckning direkt mot Oddevoll. Ja, det var väldigt skönt. Jag ser på för Oddevoll och så lyckas vinna serien. Så det var väldigt fint. Det var det, fotbollsmässigt. Och med seieren här idag så har det också fått en kanske överraskande god start för många på Superettan. Jo, alltså en bra start, väldigt bra start. Sen har vi ett bra lag, så jag personligen tycker inte det är så överraskande. Har du till slut en liten hilsen till Fuland och Kristiansund fansen? Ja, det var fantastiskt och jag håller på Kristiansund, följer med varje match och det är en fantastisk klubb och stad och alla människor där och supportrarna. Jag hälsar så mycket. Super, då tackar vi för det och så önskar vi Liridon lycka till med säsongen. Tusen tack.